under denna nionde rättegångsdagen av 12 i den så kallade ubåtssaken mot mordåtalade Peter Madsen har vi ägnat förmiddagen åt att lyssna på när åklagaren lyfter fram vissa huvudpunkter i den bevisning som tidigare har förebringats rätten. Bland annat stora planscher med kartor på hur ubåten Nautilus seglade natten mellan den 10 och 11 augusti i fjol. Även var kroppsdelarna från den döda Kim Wall hittades i Kögebukten. Advokaten å sin sida ägnade mycket tid åt att underkänna de expertvittnen, särskilt den ubåtsexpert som vittnade häromdagen, mot Peter Madsens förklaringar till dödsorsaken. Det är formalia, mycket av detta. Och det beror på att saker och ting måste förebringas rätten muntligen. Man är tvungen att läsa upp uttalanden och expertutlåtanden och till och med mejl för rätten. Det går inte bara att lämna in papperna så att säga. Stämningen i salen är väldigt lugn som den har varit hela tiden. Det är formellt formaliserat. Det finns en viss terminologi man ska använda sig av. Inga stora känsloyttringar eller så. Madsen är klädd i kavaj, t-shirt, jeans, sitter väldigt lugn och till synes oberörd bredvid sin advokat Bettina Hald Engmark. Vi har även anhöriga till Kim Wall i salen som följer processen. Det som kommer nu till eftermiddagen som har utlovats, det är en genomgång av den rättspsykiatriska undersökningen av Peter Madsen som blev klar i vintras. Och där det slås fast att han är tillräckligt frisk för att dömas till fängelse, även om det finns flera psykiska problem man pekar på. Bland annat att han skulle vara en patologisk lögnare. Mer om detta senare. Det här är Joakim Palmqvist och Bengt Arvidsson för HD Sydsvenskan i Köpenhamn.